Välkommen Molly! Hej! Tack! Hej. Gud vad kul att du kunde komma! Ja, men jättekul att vara här. Det känns speciellt. Du har ju också gått Rytmus har jag ju hört. Mm, det har jag. Ja, min älskade skola. I Stockholm? Jajamän Nacka. Och jag hade ju tänkt från första början att vi egentligen skulle ha setts på i skolan. Mm. Det var ju meningen. Mm. Och så skulle vi ha träffat alla eleverna och så skulle vi ha suttit där på en scen och snackat. Och så skulle de ha suttit i aulan och tittat på. Men nu, ja. nu har vi en jävla pandemi här. Så det går tyvärr inte. Nej. Så vi får nöja oss med den här poddstudion idag. Du och jag. Vi får göra det en annan gång tycker jag. För jag vet gärna tillbaka dit. Ja vad härligt. Snart. Ja men det tycker ja. jag. Då blir de säkert superglada. Ja. Men du, vi ska ju snacka lite om, eh, lite om din karriär och lite om artisteriet och hela den här biten. Mm. Men vi, jag tänker att vi liksom ska hålla lite ett spår av, av live-delen i det. Just liksom just så här, hur det. Är. Och uh, live-framträdande, vad man kan tänka på och sådana delar. Mm. Eh, men först tänker jag, kan inte du eh, för de som kanske inte känner till dig. Mm. Kan du inte bara berätta lite om dig själv? Liksom typ så här, hur började din musikresa? Din musikkarriär? Eh, oj, jag tror att musik har alltid funnits med mig men fan, sen födseln liksom. Mina, mina föräldrar är jazzmusiker. Mm. Eh, och, så jag lyssnade väldigt mycket på jazz, men jag lyssnade väldigt mycket på pop och R&B och soul när jag var liten. Eh, främst soul tror jag, eh, av alla de genrerna. Och sen växte jag upp, jag gick i musikskola, och Fredriks musikklasser. Eh, hur, hur gammal var du då? Ja eh, men typ från 10 till 15 liksom. Okay. Och, Därefter, precis i samband med att jag sökte Rytmus, så eh, gick jag med i, gjorde jag Idol. Ja. Så att jag missade väl typ majoriteten av mitt första år. Liksom jag pluggade distans, eh, försökte. Eller, det var egentligen så att jag kom, jag kom tillbaka till skolan efter Idol slutade. Eh, och pluggade i kapp, typ allting. Och när var det här? Alltså när du sökte till Idol, hur gammal var du då? Jag var 15. Det var, 15. det var den yngsta som har varit med den, typ, någonsin. Men hur, hur kände du, liksom så här, Hur rent alltså så här självförtroendet mm. att våga söka till ett sånt format när man är 15 år. Kom det ifrån att du då kände dig väldigt bekväm redan i ditt typ, artisteri eftersom att du mm. hade familjen och liksom musiken med dig. Var det var det, det eller var, vem var det som, var det du själv eller var det någon som liksom så här peppade dig till att söka till det formatet? Alltså jag tror att så här, när jag var yngre så hade jag mer hybris än vad jag har nu. Okay. Och det säger ganska mycket om vilken nivå jag var på då liksom. Ah. <laughs> jag har absolut blivit ödmjukare med åldern. Med ah. så, så, så jag var väldigt såhär, idol, alltså min, min bästa vän Molly skickade in en, en låt som jag hade skrivit och spelat in. Molly Sandén? Nej faktiskt inte. Det är många Mollys i ja, mitt liv. Många eh, det hade kunnat vara ja. eh, nej, men. Eh, um, en annan Molly skickade ja. in en demo som jag hade fått göra på någon liksom födelsedag som mina föräldrar hade betalat för. Så här, jättegulligt. Och eh, redaktören ringde upp mig eh, och var så här, vi har hört din demo och jag bara, va? Vilken demo? Liksom. Ja, eh, så då hon hade skickat in den liksom i, i hemlighet. Och ville ha med mig. Men då var jag för ung. Då var jag typ 13 när han först ringde mig. Så att han liksom ringde typ varje år och bara var så här snart, snart <laughs> jäklar. Liksom. Eh, och var ganska ihärdig. Och, eh, jag kommer ihåg att jag var, jag kände mig lite uppvaktad och lite såhär, hehe ja. Alltså, Idol var ju, var ju ännu större på den ja, tiden. Eh, än vad det är nu nästan. Och, eh, det var ju liksom en, en hemlig dröm som jag hade. Så att ah. det var egentligen aldrig ett snack om att jag inte ville vara med. Men det, jag var lite så här, ni vill hellre ha mig än, än vad jag vill göra det här. Just, det. Eh, just för att jag kommer ifrån en musikalisk familj. Eh, Idol är ett väldigt så här, kommersiellt format. Av väldigt mycket, alltså det, det handlar väldigt mycket om att underhålla också bara. Mm. Eh, en popularitetstävling liksom. Ja, och och det visste jag då också. Så att jag hade nog en ganska bra distans till det också. Även när jag gick med i programmet och, och kom, gick vidare och sånt där. Ja. Um, men efter, efter då att jag fick egentligen så här söka. Jag sökte som, som vanligt liksom. Mm. Så inga inga fuffens så. Um, och så tyckte de att jag var bra. Och så gick jag vidare och sen uh, kom jag fyra liksom. Uh, så att det, det, det var en uh, väldigt fin upplevelse. Men, Uh, ja, jag hade nog ganska mycket distans till det och var lite så här, uh, va? Typ. Ja, precis. <laughs> men så att, uh, okej, okay, så jag tänker lite så här, en, uh, har du någon liksom så här tydlig bild av ett första uppträdande som du har gjort? Mm. Ja, det har jag. Um, alltså men, så här, mitt första uppträdande, alltså, det var liksom när jag var fyra år. Ja, just det <laughs> På, på en scen med min pappa som är ah. gitarrist. Okay. På Öland. Du började så pass tidigt alltså. Du så ah, tidigt va? Ja. Eh, men annars så var det väl, jag men, det måste väl ha varit liksom um, men, var alltså, det, men var det liksom innan Idol? Som du ändå stod på scen, alltså nu menar jag mer så här, jag menar ett uppträdande där du står själv. Liksom mm, såhär, nu är mm. det, min, det är min scen. Jag går liksom ut och nu är liksom alla, ögonen är på mig liksom. Ja men alltså du måste förstå att det där har jag, alltså jag har skapat de sammanhangen i hela mitt liv. Alltså, ah. så här, jag, har, jag har tagit alla chanser jag har fått. Eh, Även när jag liksom inte ens visste vad en scen var så tog ja. jag den chansen. Typ. Ja. Eh, så liksom, det är mitt bekräftelsebehov. Men du ja, behöver vi prata det. mer om. <laughs> eh, men så att absolut, det var så här, Jag tog alla liksom skolsituationer och liksom när, man, när det var en öppen scen någonstans eh, hoppade jag upp där direkt. Fanns det en mick och ett piano så var jag där och spelade och sjöng. Liksom. Mm. Eh, men liksom det stora, alltså mitt första liksom tv-framträdande, eh, det, var, det var ju Idol. Ja. Och, och sen kom Mello. Men, men det är intressant för jag tror att så här, när någon frågar mig om mitt första framträdande på en scen då det, det är ju också väldigt mycket beroende på vad man pratar om. Alltså jag hade min första ut, utsålda liksom headline spelning förra året i början innan allt just det här började. Just det. Eh, och det var ju det var ju också en, en första ah, grej för ah, mig liksom. En första upplevelse, en ny upplevelse liksom. Verkligen. Ja men vad coolt. Men du ehm... Uh, hur om man så här, inför den spelningen, eller liksom nu idag då. Hur, liksom, hur förbereder du dig? Om du skulle ge några tips, liksom, så här, hur, man kan, hur man kan förbereda sig inför ett live-gig. Hur gör du? Mm. Har du några speciella ritualer som du håller på med innan du går på scen och grejer? Ja, men alltså, då vill jag ändå säga såhär. Eh, för jag vet att det är ungdomar som kollar. Ja. Nej, men alltså, så här, jag, jag, jag tror att jag har vuxit upp med att eh, se man en, en en artist på en scen. Ah. Det ser ofta väldigt enkelt ut och väldigt såhär, oj vad spontant och, och såhär, vad nice det där ah, ser ut bara. Så. Men det är ett sånt jäkla hästjobb bakom. Ah. Så jag skulle säga att såhär, generellt skulle jag inte råda någon att ta sin karriär på, på största allvar. För att jag tror att det gör att det blir lite krampaktigt. Mm. Så att liksom ha kul, mm. men inför någonting som du vill prestera bra på och du vill ska turn out liksom amazing. Mm. Ta det på allvar. Alltså såhär, öva. Alltså mm. Öva in mm. vad du ska säga, vad du ska sjunga alltså så här. och hur, hur du vill att känslan ska vara. Um, jag tog just de mina första liksom headlinespelningar på väldigt stort allvar. och liksom, um, liksom hade en hårstylist med. Bara den grejen har man inte ofta i nej, liksom, Sverige. Nej. Alltså så man åker runt eh, på turné och sånt där. Alltså, jag bara, jag liksom sydde upp kläder, jag eh, hade hela mitt band med. Eh, det var fett. Allt var dyrt men det var liksom värt det. Mm. Eh, så inför en sån situation så, så tror jag att liksom, förbereda sig är nyckeln och på alla plan. Liksom, så sjunga. det är verkligen så här övning ger färdigheten. Liksom, att, ja. och, och för att, mm. Som sagt, nu, nu talar vi till Rytmus-eleverna och några utav dem kanske, ens, kanske aldrig har stått på en sten ens. Mm. Även om man liksom mm. vill bli artisten eller musikern eller vad man än vill syssla med. Eh, skulle du ha några tips och idéer på liksom, hur kan man om man har ett band och vill gigga exempelvis. Eller mm. om man är artist och verkligen vill stå. Du pratade mycket om att du tog alla liksom möjliga chanser som du bara fick. Skolscenen, detta, mm. du skapade förutsättningarna. Vad, vad, vad skulle du säga? Vad är, liksom, vad är tipsen? På att liksom hitta de här möjligheterna. Men jag tror att så här, alla är olika. Alla artister och alla skapare är olika. Vissa låtskrivare skriver, har så här, två sessions liksom, där de skriver låtar per år. Mm. Och, men de sessions som, som de har sätter de låtar på. Vissa har sessions varje dag och sätter liksom, kanske eh, tre låtar mer. Det. Alltså, det är så. Eh, jag tror att alla måste hitta det de, på det sättet de vill, liksom, jobba på deras work ethic. Liksom. Ah. Eh, jag tror att, att det, det kanske... Eh, det är det liksom... Eh, vad ska jag säga? Jag tror att det är skitviktigt i eh, det musikaliska klimatet idag. Att, att om man ska nå igenom eh, så måste man ta varje chans. Liksom. Mm. Och... Eh, var hungrig och mm. våga step out of your comfort zone och bara vara så här. Uh, hungrig och liksom, jag tar det. Alltså pang, pang, pang. Men gör det på ditt sätt. Ja. Men så här, uh, men testa runt. Ja, ja. verkligen. Ja. ja, kul. Men du, um, uh, kan du inte berätta? När, om, när du kommer till en spelning, hur ser en dag ut? Säg att du säger så här, nu har du fått ett gig i, i, i Malmö liksom. Du ska mm. åka ner till Malmö och spela. Hur ser mm. den dagen ut för dig? Åh, oh, alltså gud jag saknar live så mycket så att ja. det är ont i kroppen. Ja. Jag hade faktiskt, jag spelade på Malmöfestivalen 2019. Och ja. det, det var den sjukaste spelningen jag haft hittills. Okay. Det var så jävla mycket folk och det var bara liksom hela torget. Ja, det är hela, bara helt... hela Stortorget <laughs> ja, exakt. i Malmö. Ja, ja. exakt. Så det var, det var sjukt. Min första turnésommar också så det var mäktigt. Den dagen såg ut så att vi kom med turnébussen. Mm. Jag och mitt band. Kommer dit, rullar in på, det finns ju olika tider att hålla. Liksom get in-tider. Det. det betyder att då ska ni vara där och rusta upp er så att Just säga. Det. Och eh, då brukar jag gå till hotellet. <laughs> och typ chilla kanten. Alltså mm. verkligen ta det, ta det lugnt. Mm. Och eh, bara <coughs> typ sminka mig lite. Jag gillar liksom inte att stressa sminksituationerna och sånt där. Nej. Utan jag sminka mig lite, ringa någon kompis, la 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 la. Kanske gå en promenad, alltså så, bara chilla. Sen har vi ofta soundcheck. Går jag och soundcheckar. Eh, vi käkar någon mat. Och sen så är det showtime. Ja. Ah. Ah. Och sen blir vi fulla. Nej jag skojar. Jag ah. inte, alltid. Men, ofta. men ibland. <laughs> men så att egentligen kan man säga att det här lilla som liksom, om man själv står i publiken och så ser man någon gå på scenen, även om det är en halvtimme, 45 minuter eller bara två låtar. Det är väldigt mycket tid som läggs bakom. precis Som du sa innan, mm. liksom, att det är så mycket jobb och förberedelse. och liksom, Du har repat och ni har repat med band och allting sånt. Så det, Exakt. Det är liksom sånt som man kanske inte tänker så mycket på. Att alltid, för att jag, jag kan tänka mig att många tänker att det är väldigt glamoröst Ja precis, det är det ju verkligen inte. Att vara ute på turné. Liksom så här, wow, kolla den här artisten. Hon eller han turnerar över hela Sverige eller över hela världen exempelvis. Mm, mm. Och liksom gud, de måste få se så mycket och sådär. Det får man ju dock. Och, det är absolut. inte fel. Ja, nej, nej, Absolut. Man, man får ju se mycket. Uh, men jag kan tänka mig att det, att det ändå är att det är mycket jobb bakom och tight. Liksom, innan, innan ni verkligen står där. Ja, men så, jag tror också att jag, alltså min hela min jävla karriär är ett, ett facit på eller inte fast, det är ett, ett, ett lysande exempel på try and error. Alltså jag har testat mig fram och jag har failat så jävla mycket. Och liksom typ gjort, alltså enligt mig, jag ska inte säga att jag gör bort mig för svenska folket. Men jag har ju visat sidor där jag har varit så här jätteosäker och fortfarande vuxit. Ehm, liksom till exempel då som Melodifestivalen När jag inte hade någon aning om vem jag, vem jag var. Men jag bara, jag bara körde för att jag vill framåt bara. Så jag kastade ut grejer liksom. Och, ehm, jag tror att det är på det sättet jag har fattat att eh, jag kanske önskade att någon satt här som jag, när jag gick på Rytmus och var så här, eh, våga vara, ta det seriöst, våga säga nej, våga, våga vara eh, liksom noggrann. Typ, mm. eh, istället för att bara Bra! Mm. Alltså du vet. Mm. <laughs> Samtidigt som att det är klart att alla kommer göra misstag och jag har lärt mig sjukt mycket av de misstagen. Mm. Mm. Men just att förbereda sig inför en spelning. Där har jag, jag tror att jag har tagit det lite för chill tidigare i mm. mitt liv. Mm. Men nu, nu jäklar har jag fattat att så här, det ger väldigt mycket mer trygghet och det är väldigt mycket roligare att stå på scen när man har förberett sig och kan sin låt och, och liksom har visualiserat kanske hur man vill att framtiden ska gå. Ja. Man har pratat med sin pianist eller sin gitarrist. Och, så, så. Mm. Ehm, ja. och blir det så då? När du väl går ut sen på scenen. Blir det så som du har tänkt? Alltså det blir aldrig exakt som man har tänkt. Nej. Ehm, men det, det, kan, alltså, det fina med det är att det kan till och med bli bättre. Ja. Ja. Men du har aldrig varit så att du går ut? För jag, menar, jag vet ju att du har Uppträtt i många, precis som du säger, du har varit i Idol, du har varit i liksom, Melodifestivalen. Men du har också gjort väldigt mycket andra större galor. Liksom, där mm. du har uppträtt och du har varit liksom, allt från sommarscener till mm. sommarkrysset och alla mm. möjliga olika mm. tv-format och liksom, mm. sådana här delar. Är det någon gång du bara känt tunnelseende? att bara, Herregud, nu är jag, jag är helt... Det här går inte alls. <laughs> har det varit någon sån så här, riktig liksom, wow? Oj, Sjunger jag ens rätt uh, låt? Uh, nej men så det, det har aldrig gått eh, riktigt hela vägen att jag Att det har märkts. Alltså såhär, jag, jag sjöng på eh, NHL-matchen Ja precis, eh, För just det. Eh, 2019 också. Och då sjöng jag nationalsången eh, och då var det, liksom, det var ett fullsatt Globen. Liksom. Mm. Taket. Mm. Och som visste att det var typ 100 miljoner tittare. För det, det är liksom hela, sen ser ju hela USA. Och så. Mm. så att där, alltså i den situationen när jag ska gå ut och sjunga liksom, den amerikanska nationalsången och sen den svenska. Alltså, A ja, eh, cappella. I den situationen, då fick jag tunna Alltså där, där har jag aldrig varit så nervös. Det var en liksom mental prövning verkligen. Ja. Eh, och, det, och det var nog också bland det mäktigaste jag varit med om. För att jag, kom, jag kommer aldrig, aldrig, aldrig glömma när jag gick ut på liksom, isen där och de ropar fram Mollyhammer. Och så går jag fram på isen och möts av den där strålkastaren och bara försvinner. Alltså jag typ ryser när jag pratar om det. För mm. att det, det där var så här, typ religiöst för mig. Mm. För att det var som att jag lämnade över det till något annat liksom. Mm. Eh, och litade på mig själv. Så jag tror att det handlar mycket om att våga lita på sig själv också. I den situationen när man känner att något håller på att gå åt helvete. Ja, just det. Så sluta tänk. Ja. Alltså sluta tänk och Bara känn. Liksom. känn liksom. Ja. Ja. ja, gud vad coolt. Um, men du, har du, ett, har du ett bokningsbolag idag? Ja. Kan du inte förklara lite? Vad, vad, hur funkar det här? Nu har vi ju pratat med Sabina om skivbolag. Mm. Och det finns ju bokningsbolag och det finns management och det finns förlag. Det finns så mycket olika delar. Och det är ju hela meningen med de här Rytmus Clinics onlinen som vi håller på med. Men, här. men kan du inte bara förklara lite hur, hur din relation till bokningsbolaget är. Och hur, hur hände det liksom? Alltså för du hade ju inte ett bokningsbolag från första början. Nej. Utan någonstans har du ju signat till ett bokningsbolag. Mm. Alltså det, men det där är intressant. Jag har typ aldrig reflekterat över just den. Alltså för hela... Den delen liksom av det hela. För att, eh, jag har ju väldigt många samarbetspartner då, eh, just nu. Man måste inte ha det men, men jag har byggt upp det så helt enkelt. Och, eh, jag är signerad på Live Nation idag. Mm. Och Live Nation är ju ett av eh, världens största bokningsbolag. Mm. Och eh, väldigt, väldigt duktiga. Och, eh, aktiva här i Sverige har varit i alla fall. Alltså nu är det ju kaostider. Ja nej, nu är det ju som det är. Men... Som det är. Men, men så här, jag tror väldigt mycket på personliga relationer och ehm... Med bokningsbolag så har det varit lite fram och tillbaka. Så alltså man kan ju också ha ett management eller eh, ja, rakt av så att boka själv. Typ. Mm. Eh, men att, att ha ett bokningsbolag innebär ju en väldigt, eh, det underlättar ens arbete som artist och som skapare. Just det. Eh, I och med att de, liksom, de håller i det mesta och, och liksom hjälper till väldigt mycket i organisering, fakturering, alltså allting, allt möjligt som, som eh, konserterna innefattar. Liksom. Men hur funkar det då? Var det de som så här, Live Nation ringde upp till, till dig eller till, till ditt management? Eller hur, hur, hur kom ni i kontakt? Liksom? Alltså jag tror att det är många bäckar små. Ja. Eh, redan när jag började, när jag gjorde liksom Idol, så, så träffade jag Marcus Viking som var Norden chef på Live Nation förut. Och han, jag uppenbar, alltså tydligen, vi har pratat om det senare, tydligen så ville de signa mig redan då, men då var jag 15-16 och var helt uppe i det blå. Alltså jag var såhär, nej jag ska gå tillbaka till Rytmus och plugga klart. Ja, alltså, jag såhär. Såhär. Så jag, jag gjorde det också, ja, Gick just, alltså ja. så. Um, men och sen så kommer, sen på något sätt så tror jag att vi hittade tillbaka till varandra eh, genom liksom mitt management och eh, ja så. Mm. så att, men, men det har varit många liksom turer och, mm. och eh, alltså det första bokningsbolaget jag signade till eh, eller jag var liksom typ några månader på 2entertain med någon kille. Alltså så här, ja, så att jag har varit ja, lite mm. fram och tillbaka liksom. Mm. Men nu, nu är jag på Live Nation och det känns skitbra. Ja vad härligt. Men så, så egentligen Alltså, vissa får ju chansen att jobba med bokningsbolag. Och vissa får kanske inte chansen. Mm. Det är kanske inte så att ett bokningsbolag vill signa. Eh, vad, kan man, vad kan man göra då? Alltså, vad, vad gör man om man inte har ett bokningsbolag? Ja, det här kommer jag ihåg också när jag, när, när, vi gick, när jag gick Rytmus. Ja. Eh, och gymnasiet. Liksom, då, då kom jag ihåg att en av våra Typ slutprojekt var att man skulle just get out there. Och, bara, eh, och våga och, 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 typ, kontakta Liksom barer och restauranger och vad hej, så vill ni ha? Spelställen. Liksom. Ja, så spelställen där man kan bara sätta sig med ett piano typ i ett hörn och, och liksom lira lite typ. Bara ja. för att de vill att man skulle komma ut. Och det, det var väldigt bra uppgift. Eh, Tycker jag. För att det, det börjar ju alltid med en själv. Alltså det, man, man, just det jag sa i början om att så här, ta varje chans man får. Liksom. Mm. Eh, typ hotell brukar ha lite så här, små scener. Små så scener. Alltså var aktiv och liksom våga skriva mail. Alltså jag tror att man, man måste vara lite orädd för ja. att komma framåt mm. eh, i den här branschen överhuvudtaget. Liksom. Mm. Eh, så det, det är ändå ett tips. Liksom. Så att, alltså ett bolag, bokningsbolag alltså det kan ta tid. Men du behöver, alltså det är många som inte har ett bokningsbolag. Alltså mm. vissa, vissa kör ja, som sagt med ett management mm. eller sitter och bokar själva. Det är mer att ju mer projektet och ditt artisteri liksom växer, desto mer liksom underlättar det att ha ett bokningsbolag. Jag kan också tänka liksom så här, att om man inte har ett bokningsbolag, att det kanske kan vara bra att, att skaffa någon typ av... ja men idag är det många som liksom konkurrerar om, om, om de här olika platserna. Mm. Att få spela eller liksom att höras överhuvudtaget som artist. Liksom. Mm. Det, det, det är inte lätt. Nej. Eller som band. Så jag kan tänka att det kanske kan vara bra att skapa något typ av material som man kan skicka med kanske. Om det är exempelvis Verkligen. från, eh, att, man, att man får någon kompis som filmar en inne replokalen när man spelar två låtar. Eller, man sätter ihop ett bra presentationsmaterial där man kanske berättar lite om sig själv som artist eller som band, Vilket typ av musik man spelar lite sån mm. Det kan ju också vara bra saker kanske Ja men Gud, alltså Andreas, du vet ju mer om det här än vad jag Du är Nej, jag manager! <laughs> du borde svara på jag, den här jag, frågan. Ja, exakt. Varför är du här? <laughs> ja men du, jag, jag, skulle inte, jag skulle inte kunna stå i Globen och, och sjunga inför Hundra <laughs> miljoner personer, eller jag, då, då, hade de, då hade de gått snabbt alltså. Men du, det finns ju någonting som kallas rider. Åh, oh, rider. Right. Som man har hört, olika, särskilt folk som kanske har spel, spelställen har liksom, det finns vissa som har Madrömmar mardrömmar om artister som kommer med men en rider där det står massor av konstiga saker på. Och I en mean, rider är ju egentligen helt enkelt ett, ett, ett en typ av önskelista mm. med saker som ni vill ha. Typ i en lås eller i ett hotellrum eller mm. vad ni nu befinner er innan ni går på scenen. Mm. Um, har du något så här? vad står det på din rider? <laughs> alltså det så, när jag berättade det här för min pappa Han bara, Molly! <laughs> som så här, I mean, för Men det är... Ja men riders är ju härliga. Jag tror att jag har varit väldigt snäll tidigare i min karriär. Ja. <laughs> för att jag har tänkt såhär, jag vill inte utnyttja någon. Alltså jag vill att alla ska Känns vara som de glada. de flesta svenska artister är kända för att vara rätt snälla. Ja men typ. Alltså det beror på vem du frågar dock. Ja, okay. ja. Alltså såhär, men verkligen. Alltså det, jag hörde någon, Alltså typ Mariah Carey. Det var någon artist som jag hörde, eh, som Live Nation hade, där de bara, det här var den sjukaste ridern jag sett typ. Jag hörde också det, någon som skulle ha allting vitt. Ja, exakt. Typ hela alltså, rummet, allt. Möbler. Liksom, de fick måla om. Typ. Jag vill ha honung ifrån en viss, ett visst bi, Alltså, ja, har jag hört. Ja. Alltså, såhär, helt sjukt. Um, eller getingar, är det som i honung? Ja, ah, skitsamma. Uh, <laughs> Perfekt. Uh, jag, såhär, min rider, um, jag vill inte ha så mycket godis och sånt där shit när, jag, när jag är ute. Nej. Så det, det, jag vill ha liksom kärk och franska ostar Ja, jättegärna. <laughs> Men sen så har jag också fått väldigt mycket alltså, dille liksom obsession på, um, på whisky. Okay. Som jag kan gilla och, och sitta och sippa på efter spelningen. Ah, ja. För jag, jag har en ganska strictly att jag, jag dricker inte inom nej, mina nej, spelningar. Nej. Uh... Nattklubbsspelning kan det hända, alltså, såhär, men det har inte jag gjort på flera år. Eh, men, men jag gillar att vara klar i huvudet när jag går upp på scen. Så, att, så efter brukar jag sitta där med min lilla whisky. Så det, och det måste fan finnas, för det är bara en känsla. Så alltså, jag måste Nej, ha det absolut, där. Ja. Eh, och sen så te, alltså, honung. Jag är ju klassisk sångerska. Va? Så att man vill ju ha lite ingefära, citron och hela den grejen. Mm. Eh, men ja, jag tror charken är, är också viktig. Och nötter. Men det får absolut inte finnas god eller chips eller så. Nej. Men så att egentligen kan man ju säga så här, även om, vi, även om man skämtar lite om det här med rider, så är det ju faktiskt så, som vi sa, liksom, att det är ju inte alltid superglamoröst att vara ute och spela, eh, oavsett hur stor man är. Liksom. Kanske Verkligen. egentligen mindre glamoröst när man är eh, liksom i, i, i början av sin karriär. Mm. Eh, så egentligen Verkligen. kanske man skulle tänka tvärtom. Man kanske skulle ha en svinstor rider nu. precis i början. <laughs> Och sen när man blir jättestor så behöver man ingenting alls. För då har man redan allting liksom. Det är så sant. <laughs> Eller hur? Nej men äh, skämt åsido. Så att riden är ju egentligen till för bara, om man liksom lägger in det lite så här lärosyfte. Att, ja. att äh, för er att också få den bästa möjligheten att gå ut och göra det bästa. Alltså, och det är det som jag också förstått. För att jag har, jag tror att man, har, man är väldigt blygsam också så här, som svensk och så här. Eh, vilket jag tycker är fint. Alltså ja. vad fan. Eh, så, man behåller ödmjukheten i det. Men, men. Jag tror att det var det jag menar med att, så här, jag tror att jag borde egentligen också upp, våga levla upp lite. För att det här är ju, alltså en rider är egentligen bara så att man ska få, som du säger, den bästa förutsättningen att kunna prestera på scen. Exakt. Och åker man ut en hel sommar och är hem, alltså bortifrån hemma, Alltså man är ute hela tiden och åker. Då är ju det jätteskönt att komma till en lås som, som man liksom känner igen lite ja, i exakt. vad som finns där. Liksom. Ja, men det förstår man. Ja. Eh, Okej, okay, så när du, eh, när du kör live, kör du då helt själv eller spelar du tillsammans med ett band? Eh, det beror på alltså, vad för typ av setting det är, alltså vad för typ av konsert det är. Ah. Men jag, jag är aldrig själv, eh, för att jag gillar inte backtracks. Eh, så att jag, och det har jag aldrig gjort. Så att det, eh, jag har alltid med mig antingen min liksom, gitarrist, eh, Kalle det. Stålenbring, han är ju otrolig. Så. Eller eh, min pianist. Ja. Mm. Både, eller fullt band då. Eller alltså. fullt band. Och hur kom du i, menar, hur, hur kom du i kontakt med, med dem från första början? Var det att ni kände varandra och så började ni lira? Eller hur, alltså hur funkade det där? Liksom? Alltså också lite många böcker små. Ah. Eh, det var just Kalle som är min kapellmästare. Eh, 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 han kände min producent som jag, jag hade släppt en låt med då. Och då var jag så här, sa jag till min producent att eh, jag behöver en eh, en, ett band liksom. Mm. Och en gitarrist och så. Eh, och då hjälpte han mig att komma i kontakt med honom. Och lite på den vägen var det bara. Mm. Men jag har, alltså många artister eh, har en tendens att så, byta ut lite bandmedlemmar och lite fram och tillbaka och sånt där. Mm. Eh, jag har köpt mitt, med samma killar som jag eh, hade min första spelning med. liksom Som egen artist typ. Just det. Eh, och det känns väldigt mäktigt att, att få ha det så. Sen vet, alltså, jag vet inte hur länge det kommer Alltså, alla utvecklas ju och liksom ja, vill gå klart. egna håll och så där. Men eh, jag gillar tanken om att växa ihop liksom, och växa ja, liksom, tillsammans. För det tror jag många tänker, Alltså det vet jag ju själv, alltså innan jag började med management så spelade jag i band och spelade trummor. Mm. Liksom. Eh, men jag tror ju att man, eh, när man liksom inte har erfarenheten så ser man ofta saker och ting eh, lite mer liksom, smalare på saker och ting. Jag tror att man tänker att vi är ett band och vi ska ha en sångare i vårt band. Och det blir liksom konstellationen och det är så Just här det. vi ska köra. Typ ett Metallica eller ja, vad det är. Alltså ett, riktigt, ett, ett band så att säga. Mm. Men som musiker idag så finns det ju många olika sätt. Alltså exempelvis, du kan ju vara musiker och spela med flertal olika artister i olika konstellationer. Alltså typ yrkesmusiker. Liksom. Verkligen. Och det Sorry. känns ju som att det är rätt vanligt. Alltså precis som du säger. Alltså många artister timmar ihop sig med olika, olika musiker när de ger sig ut på olika resor och så vidare. Så ja, byter de ut lite här och där. Ja, precis. det beror på. Alltså jag kommer ihåg att typ Sherry åkte ut med eh, Sherry åkte ut med liksom en stråk typ, kvartett ja. för, för några år sedan. Ja. Och då, eller ja precis för typ två år sedan. Och då valde hon kanske bort att byta ut, man kan ju ta liksom 400, 400 musiker. Nej, eller så om man inte har fyra miljoner. Liksom, ja, i ja, och då bytte hon ut just den turnén och så här, Det beror på vad man vill ha för känsla på, ja. eh, på den spelningen också. Eh, så så att, eh, Men verkligen, jag tror att när man, när man inte är så insatt i, i liksom just bandgrejen typ och, och, och i artisteriet och sambandet mellan band och artister. Eh, så tror jag också att man tror att ja men det är väl jag kommer till ett band och ja, hallå ja, ja. Men det är väldigt mycket friare än så Det är väldigt ja. så här Okej okay, fan jag gillar dig, jag vet att du spelar trummor ja. Andreas kan inte du ringa din, någon polare som du känner Ja, Får jag följa med? <laughs> Gud jag trodde det var en riktig inbjudan Jag tänkte yes äntligen Nu ska jag få spela trummor med <laughs> bara Vi <kör. laughs> Ja, <fan. laughs> Det är mycket nice. oh, Gud, då, har jag, då har jag det tryggat liksom <laughs> uh, Men du, uh, uh, okej okay. uh, jag tänker så här, ja precis, för du var inne också på liksom, eh, en budget. Klart, mm. För att har man med sig, om du ska åka och gigga någonstans, så gör ju ditt bokningsbolag, i det här fallet, antar jag, då upp en typ av eh, vad du ska få betalt. Mm, exakt. Och ju fler personer du tar med dig och ställer på den scenen, mm. desto mer försvinner från dig, antar jag. Så eller, är det, ju. det är ju du Absolut. som betalar dina musiker från, från ditt gage, eller hur? Mm, mm, mm. Precis, så det måste man ha med i tanken också. Alltså så är det, jag tror att jag hade väl absolut velat ha och, och tänker och liksom planerar verkligen att ha det, st det största bandet. Liksom. Ja. Det hade varit skitkul att ha liksom blås och stråk och hela den grejen. Mm. Eh, men det är klart att alltså, alla, man vill ju att alla ska få betalt och allting kostar. Mm. Eh, så att det, det är ju en... Det handlar om att så här, våga växa tillsammans som jag sa tidigare tror jag. Och, och att så här, vissa musiker ehm, Alltså jag tror att så här, det gäller att vara transparent med sina musiker. Om, så här. Mm. Just nu är vi i en uppbyggnadsfas. Eh, versus så här, nu går det fan bättre, här mm. får ni lite mer. Lite alltså så mer, så, här, så att jag tror att det, det handlar om att kommunicera. Alla det. får tro på det liksom, någonstans. Verkligen. verkligen. Men du, och det är ju lite känsligt och vi behöver, du behöver inte säga hur mycket du får betalt för att spela. Jo, det vill vi veta. Exactly. Nej, men, men vad tänker du om det? Bara så här, alltså rent... Generellt om man är liksom en helt ny, ett, ett nytt band eller en ny artist. Mm. Vad, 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 vad tänker du liksom när det kommer till att ta betalt? Eller våga ta betalt? Mm. Ja, men det där är intressant för jag tror att eh, min manager har verkligen lärt mig lite såhär att ekonomiskt så, så tror jag att jag, jag, gör, jag gör musik för att det är kul. Mm. Alltså jag hade på riktigt gjort 90% jag gör idag gratis bara för att jag älskar det. Men det it doesn't pay the bills. Liksom. Nej, eh, och framförallt så tror jag också att så här, ju mer pengar man tar, eh, desto mer visar man att så här, jag, vi är på en uppbyggnadsfas och vi levlar upp nu tillsammans. Mm, det här är en ny mm, nivå jag kommer leverera mm. en, på en ny nivå också. Och, och liksom projektet tas till en ny nivå. Och därmed också prislappen. Mm. Eh, men men så här, jag har vuxit upp med yrkesmusiker. Eh, alltså, mm. Så att jag vet ju hur det är att spela på en, en jazzklubb eh, för 2000. Alltså, mm. så här, jag vet att eh, det, det... att, att så här så det viktigaste för mig är att det är kul och jag skulle absolut ta gig och jag gör fortfarande det som jag känner är så här viktigare för mig i själen. Mm. Men som kanske inte ger lika mycket som ett mm. annat gig som mm. är hemskt. Mm. Då säger jag nej till det giget. Mm. Även om det ger mig, ger mig ger mer betalt. betalt så jag tror alltså att där måste man vara lite så här. Eh, man får vara smart och också skilja lite på känslor och liksom vad man mår bra av. Men också så vart man ska. Mm. Och eh, vad kommer det här giget ge mig? Liksom. Eh, för några år sedan så gjorde jag massa gratis eh, event. Typ. Jag, sjöng på, liksom. mm. jag sjöng på Bianca Ingrossos eh, lansering. För hennes första typ parfym. Och då visste jag att det skulle vara skitmycket influencers där till mm. exempel. Mm. Och då var jag ingen, alltså jag hade liksom släppt min, min första EP precis. Eh, det var typ ja, exakt samma månad som jag skulle, skulle släppa den EPen. Och var såhär, det här är ett superbra eh, liksom sammanhang för mig. Ja, men då såg du det mer som ett typ av PR-sammanhang. PR-sammanhang. Liksom. Ja, Och exakt. det gav mig, alltså oerhört mycket. Ja. För att jag tog den chansen också ja. och gjorde det till någonting som folk... Ja men exakt. Liksom. Så, ja, så tänker jag också. Jag, jag tänker med liksom att i, i alla lägen egentligen. Mm. Liksom när man gör saker så ska man självklart lära sig att ta betalt för det. Mm. För precis som du säger. Mm. Vill man syssla med det och det ska betala din hyra och hela den här biten. och Man kanske vill återinvestera in i, i bandet eller i utrustning eller vad det exakt. kan vara. Men jag tror att man också kun, måste kunna vara liksom så här, Ja, men, ha lite fingertoppskänsla. Liksom gör vi det här giget nu så kanske det är, ja, men vi vet att det står bra folk i, i publiken. Och vi vet att vi mer känner det som ett typ av PR-gig. Liksom, och det mm. kan ge ringa på vattnet och så vidare. Mm, exakt. exakt ja, Men det är ju... Ja, det men med det sagt, så, alltså, om det är några musiker som kollar på det här så tycker jag att alltså, det är ju en... Eh, fan vad, vad, det är fett viktigt att veta sitt eh, sitt, value, liksom, ja. sitt värde och, och så här, eh, våga. Liksom, jag tycker att generellt att, vi hel, att alla ska, borde liksom flytta upp lite i liksom, vad de eh, våga ta betalt. Liksom. Mm. Samtidigt som att det är en sjukt Viktig, alltså jag, vet, jag är egentligen dum som säger det som artist. Men så här, jag, jag bryr mig fett mycket om, om musiker och att alla ska ha det bra. Mm. Så jag tror att så här, det är en balans mellan att så här, veta sitt värde och ta, det, eh, ta bra betalt. Liksom. Mm. Men, är det någonting som är en chans, en uppbyggnadsfas med någon som du gillar, något som du tror på. Mm. Då, då säger jag det som bara kör oavsett. Liksom. Mm, mm. För det kan generera i längden. Ja, men Det håller jag med om. Men du, vad är ditt drömgig då? Vad liksom, vad, jag, alltså de flesta brukar ju ha något så här, men när vi har sålt ut liksom Madison Square Garden så är vi mm. då är jag done. Liksom. Eller, ja. Ja, men, Vad ser du dig själv liksom? Och när? Vad ja, är vi? Ja men alltså jag tror att jag eh, Alltså nu sitter jag liksom på World Class material. Ja. Eh, så att alltså jag planerar ju liksom, jag fyller 25 i år. Eh, och alltså jag har ju väldigt, jag håller på att lägga in den så kallade 25-växeln. <laughs> <laughs> Vilket betyder då att... Är det här eh, någonting du har kommit på själv? Ja! Ah, okay. <laughs> Nej men jag, jag pratade om det med, med Carl Falk faktiskt. Okay. I studion. Ah. Eh, och han, och vi pratade lite om att så här, för då hade jag precis fyllt 25. Eh, Carl Falk är en otrolig eh, låtskrivare och producent. Eh, och har gjort sjuka grejer mm. eh, Och då pratade vi lite om, om att, så här, att jag att jag precis fyllt 25 och jag känner liksom nu, nu är det lite såhär, det är stress, alltså jag känner ingen stress men jag känner såhär, nu vill jag att det levlas upp liksom, Och, mm. och ta nya, nya höjder. Och, och att han, han var såhär, när jag fyllde 25 så, så kände jag samma sak och jag tror att den, den det är en väldigt bra drivkraft. Att säga, ah. ja, men nu kör vi. Liksom. Jag är inte, alltså, inte liksom superfärsk. Eh, men jag är heller inte gammal. Alltså, eh, så att, alltså, jag planerar ju att, att vara eh, om kanske tre år. Då absolut eh, har jag haft mitt, eh, en, en första turné i UK. Liksom. Mm. Eh, men jag skulle också vilja så att prova vatten, testa mina vatten hit, i Tyskland. och så mm. eh, men, mitt, men mitt drömgig är eh, Alltså, jag har en tanke om att sen när jag är 40 eh, Så ska jag göra, börja göra liksom orkester, alltså stråkgrejen också. Okay, liksom. cool. och, typ, och, ta, och gå tillbaka till mina jazzrötter lite. Just det. Eh, och Adela ut den lite mer än vad jag gör nu. Liksom. Eh, och då skulle jag vilja stå på ett utsålt eh, Royal Albert Hall ah. i, i London. Wow. Eh, men innan det så vill jag gärna spela på O2 och sådär. Ja. Det <laughs> låter som bra, bra mål. <laughs> ja. Jag är helt säker på att du kommer nå dit. Jag hoppas att vi alla är inbjudna. När vi... Ja, alla är inbjudna. inbjudna. Vad härligt. Du, har du några sista så här tips som du vill ge till Rytmus-eleverna som sitter och lyssnar nu? Innan vi avrundar. Ja, men... Eh, gymnasiet är en väldigt bra tid att, att verkligen så här, leka runt. Så jag tycker, så här, fortsätt, alltså lek runt, eh, ha kul med musiken och och precis, ta det inte på för stort allvar. Men, men liksom ta dig själv på allvar. Liksom, och dina drömmar på allvar. Mm. Men, men så här, artisteriet och musik är lek. Mm. Och det är kul. Mm. Och det är där det kommer liksom unika, fram unika grejer. Liksom. Mm. Så jag, jag tror att så här, eh, ha jävligt roligt med det. Och, Eh, bli så bra som du kan nu. Och sen kan du liksom fokusera på lite annat omkring. Eh, ja. Ja, ja, absolut. Det, liksom. mm. Men just hantverket tror jag är väldigt bra att öva på när man, när man väl har den tiden. Liksom. Mm. Jag är glad att jag, jag har gjort mina 10 000 timmar minst på mm, att, att mm. stå och waila. Liksom. Mm, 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 eh, och nu kan jag det. Mm. Liksom. Eh, sen kommer jag aldrig sluta lägga tid på att waila. Men mm. nu eh, kan jag samtidigt eh, fokusera på att eh, vara lite entreprenör också. Liksom. Mm, mm. Ja. Du, eh, ovärderlig information. <laughs> <laughs> ja, men vad fan? Jag, jag hade vi... velat att någon sa det till mig. Ja, ja. absolut. Ja, och jag menar all, allt som vi har diskuterat och pratat om idag tror jag är liksom, ja, men, guld värt. Mm. Eh, och, eh, ja, det är också därför vi gör det här, liksom, att någonstans få den här eh, inspirationen ifrån dig, liksom, som lever mm. i det idag, men som också för inte så himla länge sedan satt i, i skolbänken mm. på Rytmus. Liksom. Ja det känns fan som, alltså nu ryste jag när du sa ja. det för det känns som som igår liksom. Ja men du är ju bara 25 liksom. Ja men ändå! Det är ju, du är ju ung liksom. Okej, oh. <laughs> ja vi bryter där. Ja men vi, så tack så jättemycket för att du kom. Tack Andreas, så ja. kul att vara här. Ja, tack. Molly okay. Hammar!